cannabis. Rollboy Records. Partillo på produktionen. Generalen. Och det sätter kontroll i magen. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Ganyak i blommor, ganyak i blommor. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Babylon vi går upp, jag och snarna blommor. Om det måste. Åker långt på mappe, en häst, Don Quixote. Kom igen! Åker land och hav för min chocolope, man serious. Big bags, dansstash, 12 timmar, landat. Inga andas, lungan pansar, man serious. Ni borde bara ta, legalisera, yeah. Jag är 12 minuter, det är ny om jag vill ha mera, yeah. 12 timmar, om jag pallar, vänta, levererad från USA till min dön. Om det inte ni, det är någon annan. Trodde Sverige här låg i framkant. Nu ni så långt borta, börjar likna Kentas gamla framtan, yeah. Alla dök på förutom Aina, yeah. Alla dök på förutom Aina. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Ganyak i blommor, ganyak i blommor. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Babylon vi går upp, jag och snabla blöj i min hus. 12 timmar rök och sen 12 timmar. Gröna fingrar, svarta lover, svarta handskar, våg på bordet, röda ögon, jag ser miljoner. Dubbelt vakuum, Audi RS, stash i skogen. Vad fan växer, växer? Men jag blir boven. Kilonäggen, tryck mot väggen, brunt och grönt, ta 12 av bägge. Eller vänta lite, jag ska... Abdi, hur mycket lobe tog du med dig? Walla, jag tog med allt. Vi tar 12 av bägge. 12 kassa grönt och 12 kassa brunt. 6 telefoner, det blir 12 linjer. Dubbla silvret. Det brune, det gröna, träffa Abdi, runt hörnet. Första vänster, andra höger, kom igen. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Källan. Ganyak i blommor, ganyak i blommor. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Babylon vi går upp, jag och snagna blöj i min hus. 12 timmar rök och sen 12 timmar ljus. Och går ganyak i blommor, ganyak i blommor. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Babylon vi går upp, jag och snagna blöj i min hus. Och min kompis rullar den, träffar dig som en flykick. Ni vinkar in den där första bästa med Bojo, Nokia och Nikes. Han bara fett starkt hash, han bara fett starkt hash, okej. Om du hugger två, tre puffs nu så blir himlen svart. Han bara fett starkt hash, han bara fett starkt hash, okej. Om du klipper två, tre puffs nu så blir jorden platt. Här ser den ut som ett trädgårdsstöd, fast gjord utav pepparkaksdeg. Fråga din kram och han vet det är. Visst han tömmer hans gatuapotek, nu kommer han bara där Benny med. Nu han vet att det är det regeln är, för det är svårt nu för klanar att hänga med. Alla sitter på kvalitet, sen vet han med hel egen lägenhet. 12 timmar mörker och 12 timmar mörker i ärlighet. 500 tändare senare hittar mig färdigstekt. Hucka med Kenta och Knas och du vet det är färdiglekt. Bro, det är färdiglekt. Kom igen! Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Ganyak i blommor, ganyak i blommor. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Babylon vi går upp, jag och snagna blöj i min hus. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Och går ganyak i blommor, ganyak i blommor. Ganyak i blommor i källan i mitt hus. Babylon vi går upp, jag och snagna blöj i min hus. Cannabis. Legalisera brassen.